Ser man inte utsöjen efter en dag på gäddfiske, då har man inte fiskat gädda. Då sitter vi ute på isen. Slutet på november, det är ismeterpremiär. Vi sitter på en djuphåla i en annars grund sjö. Djupaste spöt är runt 7 meters djup. Det känns hett. Vi har riggat ut en 20-talet mörtar och bara invänta fäll. Vad har vi för känsla idag, Simon? Ja, men jag tror 10 fäll i alla fall. 10 fäll, ja. 10 fäll är väl skamgräns. Det låter ju ändå rimligt. Lite olika höjder och lite abban och mört. Och... Men nu blir det en cabanossi. Nä, stor är verkligen cabanossi. Jajamän. Ja, cabanossi. Och så blir det en kaffekopp. Så, vi hörs på sjön. First fish of the day, hörni. Och det är spännande. Här på ett djupt hål. Det kanske är stort. Ja. Fan, han gjorde ett jätterus. Oj. Han är inte så långt bort, tror jag. Dagens, årets, premiärens första fisk. Försten. Skönt. Och höra ett fäll också. Kom igen nu. Jo! Eller? Nej. Jag vet inte. Jo. Jo. Snyggt. Fågsäck! Lillsnipa. Rookie. Ibland. Så där då. Nu har vi fäll. Igen i kaffepausen. Ni har inte ens kanske sett att vi har börjat dricka kaffe. Och det fäller. Snyggt! Det var lite. Ja. Jag fick behålla mörten. Lillslir. De finns här då. Ja, finns här då. Hittade när vi var ute efter. Ja. Ja, fisk i alla fall. Ganska mitt på hålet. Kan det vara det? Ja, lite. Ja, men typ på hålet. Det här är pappa. Va? Det är nog pappa. Jaha. Nu fällde jag. Nu går det lite. Vad fan vad jag hörde plinga. Jag drog lilla bort. Du, han vill inte alls vara med den här. Helvete vad han måste lina. Jag släpper tillbaka den i hålet. Och där var det fixat. Då har jag dragit två. Vad gör vi med den här? Innan då drog jag upp en. Nej, det här är en stor det här. Det här är en stor. Han måste ju vara stor. Han ska säkert i vägen så här till. Får du inte se snart? Jag säger, jag kan landa. Du är redo med att han rusar igen. Ja. Vilken jädda! Härligt! Snyggt! Ta en bil. 6,6 kilo. Är den störst eller tyngst vägda fisken du har? Eller hur? Grattis! Ah, vad nice! Nyinköpta spön, ja. Allt är nytt. Och tog på abban. Ja, och en grymt rolig fight. Ja. Vi fick ju kämpa med den här länge. Ja. Nu nitar jag. Ja, vi börjar märka ett mönster här nu. De fäll vi har haft har varit på de spön där mörten är närmare iskanten. Så här jagar de. För jädan har ju ögonen riktade uppåt. Som har lättare att stiga och ta en fisk än att dyka och ta en, om du förstår vad jag menar. En fisk ovanför gäddan, visuellt, lukt. Nedanför endast lukt. Svårt att se en fisk under sig. Kan ju vara ett tecken att de stiger ganska långt för att hugga. Men vi har inte fått på dem som har varit så här 1-2 meter under eller ovanför botten.
De har vi inte fått en fisk på. De har alltid varit så här 4-3 meter. Så de går kanske mitt mellan iskanten och botten. Han är liten. Är det en abborre? Jag tror det var en abborre. Men då kör vi. Det är ju mat kanske för stor. Samma jäkla mörkt. Han är tuktad nu. Det var inget problem. Nu riggar vi om. Gör oss redo för nästa fisk. För spännande nu. 10 nappen. Pinnen här, det är mitt ekolod jag med mig. Då ser ni nu på skärmen. Vi ska se, han är lite ur bilden. Det här strecket som kommer högst upp på skärmen. Och far ner där nu, det där är min sik. Som far rakt under strålen nu. Och det här på botten här, det är abborre. Vi är ner till abborrarna där. Stannar precis ovanför abborrarna. Så där, då ser ni. Då hänger siken en liten bit över botten. Nu har vi inga stora abborrar där, men det är då abborre i alla fall. Skitspännande. Nu kör vi vidare. Åh, vi är och lodar. Vad gör ekoloden med oss? Spännande. Vi har precis börjat. Sjukt med fisk, säger vi på ekolode. Precis när vi kikar. Och då är det fäll. Det är bra. Fäll! Fäll där borta! Nej, det var ju våra. Där vi var. Men vad var det vi hörde? Var det en autostriker? Jo, autostriker! Jag far till autostriker! Ja, ja. Jag har en autostriker där, det är fisk på den! Abborre! Titta! Sjukt kul! En liten abborre på en autostriker. Tog på en liten sik. Oj, så kul! Ska han få simma vidare? Nu måste jag springa till nästa färg. Kör! Oh! Oh! Vad hände där? Oh. Vad hände? Vi hade autostriker, en gädda och nu en till gädda. Den här riggade vi... Nej, det var den där vi kom på. Oj, så kul. Trippelfisk hade vi. Två små gäddor och en abborre. Kul! Jävla nice. Nej, men skitkul. Det fällde på bra där. Två små gäddor. Ingen storlek på dem tyvärr, men... Kör när du vill. Lurs lisbär här. Nej! Det är nog det. Det är nog litet. Kan man nappa? Det är det varmt på. Det är jättetokigt. Näst störst idag. Ja! Kul! Sådär, fick Simon näst största gäddan för idag. Kul! Sådär, det har kommit snö och väder igen så jag ska fatta mig kort, men det har blivit dags för lunch. Klockan är strax efter 12. Kylling curry. Drytäck står det på den. Det ska vara någon bra. Ja. Drytäck. Premiär! Ja. Spännande, säg vad du tycker om. Vart det för mycket vatten kanske? Såg lite baskigt ut. Det här var ju starkt och gott. Det var inte dåligt. Hena säger ni in, om ni kikar in gärna. Det är precis så här det ser ut som massa larver. Det är precis som en
en gäddskit ser ut. Så nu känner jag på mig ett tecken. Ja. Mm. Oh. Och hövdingen Jena, han bjuder på Coca-Cola Zero Sugar. Du vet, det börjar ta sig Jena. Man orkar inte springa långt längre, så det är bra här man har Diet Coke. Ja, det var gott. Det är gris. Det går som fan. 34! Vänta, vänta. Stanna precis upp. Jag kör. Lossna. Gå och lossna. Nej, han är kvar. Säg att den är fin. Jag kan inte avgöra den. Han simmar typ mot mig. Han är riktigt fin. Vänta, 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 låt dem gå, låt dem gå, låt dem gå. Helvete. Han kan ju inte ha gett upp än. Eller? Helvete vad fin. Jag tappar. Nej, tappar jag nu. Vänta. Vänta, vänta. Han har svalt. Han har svalt. Kan du kroka lösningen fort? Perfekt. Perfekt. Så jävla snyggt jobbat. Oh, det var fint. Nu ska vi se här. Dagens kanske sista fisk. Den känns tung. Den här ska vi väga. Känns tung. Ska gissa ungefär som den vi har fått tidigare idag. Då blir releasen 6 och 8. Störst idag. Ja. Och är mitt blod. Är mitt blod. Där ser du en reva han har. Ja. En vildsint jädda. Tillbaks på djupet. Ser man lite utsöjn efter en dag på jäddfiske. Då har man inte fiskat jädda. Det skymmer. Och vi har 200 plussare. Så där då. Så har vi kommit till slutet av dagen. Som ni ser, solen har gått ner bak i berget Gina. Ja, men det har varit en fantastisk dag. Vi har haft, vad ska jag gissa, vi har ungefär 15 fiskar upp och vi har 20 fäll ungefär ska jag tippa. Bland annat en abborre, 200 plusare till gäddor. Vi har haft gott käk, gott sällskap, vi har haft snö på isen. Vi har haft ont i ischiasnerven och vi har haltat fram och halkat upp, slagit bakhuvud. Men vi har nog bara blivit klokare av dagen. Nej, men har du tagit dig hit och då vill jag tacka dig personligen med tack. Uppskattar att ni kommenterar och gillar och även prenumererar. Och så klickar ni in ringklockan som dyker upp en bit ner här. En liten klocka, då får ni notiser när vi lägger upp. Då missar ni ett klipp. Tack för idag. Ha det gott tills nästa gång. Nu hörs vi.